intruder. No, they're not. Yeah. Ingen aning om hur de går. Den kan jag ta bort då. Är det två? Det är en. Ja, det är två exit points. Är det två? Eller är det tre? Vad är det här då? Nej, det är två. Nej, det där är vagnen. Du bara lägger Spring Trap. Ja! Varför inte? Du kommer bara flyga upp till mig runda säkert. Nej, det tror jag inte. Watchers. Det är jobbiga med Watchers att man kan bli träffad lätt. Åh, aj! Han var inte så närheten av mig att skada, liksom. Jag får hela range. Jag går inte med på. En skall mindre, jag gör väl inte så jättemycket. Ja, nej. Ja, nu har hela riktigt slått. Jaha, okej. Okay. Achievement unlocked. Thanks, bro. Va? Okej. Ah, come on, they're open up. Fuck. Shall burn. You shall not pass. Det passar perfekt till den här gruppen, förutom att hon är en tjej. Ja, de kommer här uppe också. Ja. You should know this, liksom. Ja, ni kan slåss mot varandra här. Det är snabba jävlar också. Bra på missar 5 miljoner gånger också. Går det bra där uppe eller? Ja. Jag har ju acid trap hela vägen här, den slower också nu. Bra det. More springs. Eftersom jag inte litar fullt på dig där så lade jag en ice trap i utgången här hos dig. Vad du inte litar på mig? What the fuck? Du får väl göra samma sak på mig om du inte litar på mig här. Ja, vi kan klicka på G. I kinda do trust you, liksom. Ja, det är bra. I'm not rude as you are, liksom. Det är Archer här. Ja, det är bra. Min stora gubbe fick slåss mot dem. Så får jag hålla elementos. Jag tycker det borde vara att man bara behöver klara banan med fullt HP. Eftersom det finns ju HP-pots att ta. Ja, egentligen. Det hade varit för lätt. Han skulle hoppa på mig och så åker vagnen på.
Varför spånar du bara ner hos dig för? Varför är det enda spånat hos dig? Men fuck! Get off me! Åh, pengar! Tack! Ninjad! Och ninjad. Stanna på din egen plats liksom. Kommer ju ingenting åt mig. Jag måste gå ner till dig och hjälpa dig ju. Jag behöver ingen hjälp. Ja, det har kommit här lite grann. Så skjuter du skott hit upp? Ja, men då? Det kom från himlen, det var inte från mig. Ja, visst, visst. Var kommer de där lila skotten ifrån då? Jag vet inte. Eller hur? Men jag behöver inte skjuta på mina fällor att ta hand om dem. Ja, men det behöver inte. Det gör de hos mig också. Så du behöver inte hjälpa mig. Det är ett troll här uppe. Ogger är det tydligen. Han tålar nu. Ja, man är inte snabb. Nej. Han droppar pengar. Ah, archers. Man måste dodgea skott här nu. Mm, typ. Nu laggar jag till. Alltså. Jag släppte det. Din sida? Alltså, det är sak på min sida tydligen. 100 Queen of the Orc. Du hade 100 gubbar, eller? Antar du? Den här är ju ointaglig, liksom, min sida. Jag får inte plats med fler sådana här väggsaker nästan. Där får den plats. Jag får gå ner och lägga dem hos dig istället. Va? Finns ingen plats här? Jo, vid utgången finns det lite plats. Mm-hmm. Jag har G. Tredje waven. Så här långt har man inte fått spela tidigare. Dem combos då. Och så blev jag träffa den jävla pilbågsskytt. Jag gick för nära. Yeah, shit is gay. Det får ju komma någon stor sak jag kan köra med. Ja, de kommer inte ens fram liksom. Alla dör. Säger det, fire traps. Bäst. De här elementen, de slår väldigt segt. Japp. De slog ett slag, sen stod de och tittade på varandra i 5 sekunder. Oh yeah. De dansar ändå ju. Vi fick ju fram. Så de inte varje gång. Jo, de dansar ju varje gång. Är det att man måste avsluta kartan med full HP, eller? Vi tog ju båda skada liksom. Då, eller? 5 är max, inte 6. Alltså. Men vi fick 5, men vi fick 10 totalt. Det förstår jag inte. Ingen aning. I don't know how it works.